Hej, idag ska jag spela Minecraft med igen. Fast nu spelar jag på en server. Jag spelar på en annan väg. Tänkte inte längre det här. Men så tänkte jag att jag gör det. Men så hör det. Vad ska du göra? Jag vet. Jag har inte iron pickaxe. Jag har en. Hi. Varför har du sagt magmablock här? Du undrar, manna. Det där är det bästa. Då kan man hoppa ner. Oj, nej. Hoppa ner. Jag är konstig som backar ner för trapporna. Jag tycker det går snabbare. Bra. Lugnt, jag har med. Varför har ni inte tagit redzonen? Varför har ni inte tagit redzonen? Helmer, om du skulle mina ett block till skulle jag döda Diamond, seriöst. Seriöst? Nej, du ska hitta Redstone. Ja. Oh. Alltså, hur mycket Redstone ska det vara här? Jag minar bara för XP. Tänk man bara slänga ut dem över det. Jag orkar inte. Automatiskt uppräs. En sak är inte det att vi sover aldrig. Nej, jag vet inte. Men just det, våran hard-serve gang, nu är det no-sleep gang. Jag kan berätta en. Kanske du får en kanal? Senare. Då börjar jag lägga ut. Nice. Jag länkar din kanal när du får en. Jag skiftar för att jag hörde lava. Kanske ska vara blå. Har du ett hjärta? Det enda.
hör dig, spindel. Varför gjorde jag redstone torch? Åh, guld. Nu har jag guld. Nej, nu har jag lava. Och sen livar du servern. Var spånar du då? Jaha. Jag har så mycket spindlar, en spindelspaner. Okej, här var det lava. Mineshaft. Mineshaft. Det var lava. Alltså seriöst, det var lava. Du sa att du hörde lava och det var lava. Vad gör du? Ja, jag är nere. Jag har en axolotl. Att jag inte har min hink med mig, det var ju det. Ja, där är det. Akta dig så att du inte minar på lavan, va? Följ efter mina spår, alltså kobben. Va? Det är kobbel upp i taket. Hello. Nej, gå inte där. Där är lava. Det är som guld där det är mest oanvändbara. Utom beacon då. Det är skelett. Vad? Beyblade spindel. Åh! Ah! Okej, de är där uppe. Gissa på att det var fullt inventory. Visst är det att piglin ska få slutskott? Absolut pilar. Nej, rätt. Där. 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 Repor. Dö. Vi är på 20. Vet du vad jag är med? Kom hit. Ja,
I may think it's diamonds down here. Come with me, come with me. Come with me. Vi akta, bör akta. Nej, slå inte sönder den, Kom. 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 Du vet vad det spanar där. I may think it's diamonds. Right. Jag hade rätt. Oh my. Tjena, diamonds. Vänta, mina inte. Vi måste klara dem här. Urch. Nej, okej, bra. Var är det fyra? Det är nog bra. Jag följer ut. Jag har dem. Ska vi gå upp? Helmer. Doink. Doink. Kom. Kom. Kom, Helmer. Det är kul. Hur genereras den här världen? Händer du på Ambly? Vänta, kom här med. Vad? Den blå! Den blå! Men jag måste... Jag har inget trä. Här finns ett trä. Jag har sett massa gula. Simmar den i lava. Vad? Nej, men de kan inte drunkna här. Det är inte drunkna då. Men du tittar på dem så att de inte respawnar. Jag försöker hitta järn. Ja, här finns crafting table. Nej, vi tar den. Vi tar ju... Eller vet du, det där är milk. Jag kallar den milk bara för att den ser ut. Den är vit. Den är vit. Nej, plocka inte upp milk. Ja. Du måste ju ha vatten i. Nej, det kommer att ta. Vänta, Helmer. Jag kan fixa det. Kom, Axelotels. Oj. Men vi kan titta om det finns någon med järn. Vänta, är vi dem? Så vi kan hitta järn. Här, järn, yes. Det var bara två. Yes. Så
Varför då? För att det nej, ta den här rosa. Inte den vita. Jaha. Var är din järn? Buket. And then... Vi... God. Pappa? Ja, oh, men... Vänta, ja. Vad var det jag skulle hämta? Hämta till. Bra. Har vi en till? Och ta milk! Åh, ta till! Oh my. Jag sa milk. Ja, vi måste ta den pink nu. Pinky, du kommer också fullfölja med. Jag kommer också fullfölja med. Du får också följa med. Vet du det? Första gången du ser eld. Kom fort, Burbur. Oh. Rom. Rom. Den överlevde. Okej. Okay. Ja, en. Vad tar du då? Vet du hur långt upp det är? Det var... Ja, det är den där äckligen. Ja! Nu har vi tre axelot. Nu är dina andra fem järn kvar. Nu drar vi. Vart är hem? Jo, hitåt. Här är det. Här är det här. Då är det hit. Nej. Got a 70 gas. Gas. I got a 70 gas. Jag glömde. Nej, jag är inte det nu. Här. Lite mat om du behövde. Det regnar. Men
Jag vet inte varför jag stegar på mig. Nej. Då skulle det stå i chatten. Ja, men det är klart. Nej. Det är så roligt. Va? Jag är dum i huvudet. Jag. Jag såg bara en kyckling i crafting table. Jag trodde att det skulle bli kokt. Jag är jättesmart. Har du en brun? Ja. Va? Nej, inte gräva hål. Gräva hål här. Vänta, Elmer. Ja. Men du går upp till... Alltså går ner till mine eller något? Vi ses. Nu har jag mutat mig. Han har ingen av. Okej. Nu kan han. Gräs igen. Ja, nu kan du komma upp igen. Jag har gjort en present till dig. Gillar du klättra? Jag vet inte. Var är du? Ja, hej hej. Hej hej. Ja, där. Jag ska bara emergia. Au. Kolla mig, jag har gjort den bästa nya MLG, kolla.
Jag tror vi måste börja avsluta. Alltså, inspelningen. Hej då!